Andreas Falkrans heter jag. Ordförande i föreningen Street Sports Nordanstig. Skateförening som vi startade för ungefär 1,5 år sedan. Så att kidsen skulle kunna ha någonstans att samlas och någonstans vara liksom och aktivera sig. Då tog jag kontakt med kommunen och de hade haft det i tankarna sådär, men hade ingen som kunde driva det. Så då blev det att jag tog det initiativet och det blev också att vi startade en ny förening. Det som var roligt som vi såg redan från början, det var att många av de här barnen som kom, det var sådana som kanske kände att de inte riktigt hade plats i de här lagsporterna och så som finns mycket av. Så de hittade plötsligt någonting som passade dem, där de kunde köra utifrån sina egna förutsättningar. Ja, det har flutit på. Vi har jobbat, haft arbetskvällar och dagar och folk har hjälpt till. Och nu står vi här. Faktum är att nästa helg nu då, 7 maj, så inviger vi skatehallen här i kapellet.